för förväntningar på Stefan Löfven och hans regering inför Harpsund imorgon? Ja, de är ganska låga egentligen, därför att jag tror Stefan Löfven är alldeles för nöjd. Jag är stolt över att svensk ekonomi är så stark som den är, inte minst efter åren med alliansregering. Det ska vi vara glada över. Men att vara nöjd nu, det räcker inte på långa vägar när vi har osäkerhet i världsekonomin, när vi har oro i omvärlden och när vi har en arbetsmarknad med nära 1 miljon i utanförskap. Det utanförskapet måste vi bryta och göra mycket mer åt. Men regeringen verkar blunda för det eller försöka prata bort det. Stefan Löfven samlar ju sin regering på Harpsund imorgon. Vad förväntar du dig från finansministern? Ja, jag skulle ju vilja att man tar in det här på allvar. Att man ser farorna i omvärlden, att man inte lutar sig tillbaka och är allmänt nöjd över att vi har kanske 3,5% tillväxt i Sverige just nu. För det kommer att förändras över tiden. Att man liksom ser allvaret i det som inte fungerar bra nog.